Vi ska prata om någonting som faktiskt väldigt många har. Det behöver inte vara så allvarligt, man kanske inte ens känner det. Och det är skolios, en krokig ryggrad. Men så finns det de som kan få det mycket allvarligare. Och det var Li bland annat. Välkommen hit. Tack. Och Mikael är här, Micke, vår tränare. Men i ditt fall var det så att du var en riktig sporttjej. Mm. Och älskade att spela fotboll. Ja. Och då var du 12 år gammal och fick reda på att man såg... Det var en sån här undersökning i hälsokoll, va? Ja, precis. Att din ryggrad var krokig. Mm. Vad tänkte du då? Är det slut nu med att spela alltså, fotboll? Det var, självklart, det var ju det värsta besked man kunde ha fått. Ja, vad ska man säga mer om det? Alltså, det var ju... Jag har alltid brunnit för sport, så att det, man kunde ju inte fått något sämre besked, om man säger så. Men du, din ryggrad såg verkligen krokig ut. Vi har en bild där vi kan återkomma till den så man får se mer. Den är alltså, det hoppas jag ni ser på bilden, där ser man ännu mer hur den liksom går som en orm nästan är där. Den ska gå spikrakt. Mm. Men du hade en pappa som sa, nej, det här ska vi fixa. Ja. Och så gick ni till gymmet och började lyfta. Ja, alltså... Tungt. Jag har alltid varit uppvuxen i en familj som har tränat mycket. Mm. Så det var ju inget konstigt att följa med till gymmet då heller. Så att, det var väl kanske inte så kul i början. Lite pinsamt så här och lyfta inför folk och så. Men sen, så blev det mer som en vana och till en hobby liksom. Vi ska titta på, din pappa har ju varit med nämligen och smygfilmat, du ville inte det först, men det var ganska roligt att han var det. Och då var han med när du satte världsrekord faktiskt i gymmet, och det gjorde du var 16 år gammal alltså, du har precis fyllt 17, men det här är 16 år gammal och i den här klassen, vilken klass var det? 190 kilo? 190 kilo. 190 kilo, kolla här. Yes! Inget tvekan nu, kom igen nu. Man måste förstå, det är otroligt tungt. Här ska du inte lyfta nu 190 kilo, utan hur mycket är det här? 110. 110, och jag kunde inte rubba det. Nej. Alltså, det här var jättestort för dig. Ja, alltså, det blir ju en kick, det är klart. Du var väldigt glad att han filmade sen efteråt också. Ja, precis. Jag brukar inte tycka om när han filmar egentligen. Nej. Men så gjorde han det just typ den här gången bara. Ja. Så blev det... Micke, får jag bara fråga, vad är 190 kilo? Det är otroligt tungt. Det är tungt. Det är världsrekord för en sån här tjej och för många andra också. Ja. Mm. Du, innan vi pratar vidare om skolios och kombinationen att lyfta styrka. Ska du visa hur... Jag försökte rubba den där, det gick knappt. Ska vi visa ett lyft? Ja. Ja. Ja, nästan. Jag får ta i. Tror ni jag fixar det här nu då? Ja, det gjorde du. Absolut. Det gick ju bra. Doktorn prova? Herregud, nej, det tror jag inte klara. Kan vi se om du... Får se om jag klarar. Kom igen nu, doktorn. Ja! Aj, nej. Ja, Micke, då får du ställa lite, för jag såg så att du klarar det. Men det är tungt. Ja, det ser jag. Bra. Det gick. Hörrni, om vi pratar lite grann om det här, vad styrkelyft, det har ju ökat bland kvinnor. Det vet jag att du tycker det är roligt att det är många fler kvinnor som kommer till gymmet nu och jobbar med styrka. Att få det rådet som, det var inte direkt ett råd från vården, utan, men de avrådde det inte heller. Nej, utan det var väl mer så här att gå till gymmet, kör lite lätta vikter, lite rehab, få träna upp ryggen lite grann. Så. Inte... Men kör aldrig tunga vikter, sa de. Aha. Det sa de. Hur ser din rygg ut idag då? Nej, men idag har jag inget problem alls. Idag, jag behöver inte ens gå på de här liksom, kolla ryggen. För att det ser så pass kontrollerat ut. Vi ska prata lite grann om hur man ska lyfta. Men om vi tittar på skolios. Du sa att var tionde barn har en ryggrad där det är lite till. Ja, det kan säga att en tiondel av alla har det. Men man har det i en liten omfattning. Och det är egentligen en sned rygg, krokig rygg åt ena hållet. Ofta till höger av någon anledning. Mm. Men man ska ju klart för att det upptäcks just dit. Oftast 12-13 års ålder. Det beror på att du börjar växa. Ja. Och då blir det den här krokiga... Mm. Kan jag titta på bilden igen, Stefan? Det här är alltså en... det är ju Lis ryggrad som alltså var...
väldigt... Ja, jag såg den där och det... Antagligen är det så här, och det är därför de har gett dig de här råden, att det där är över, man mäter det väldigt noga och det är över 20 grader brukar man, man pratar 20 grader. 15 grader är inga problem alls. Nej. 20 grader, då vill man kolla och det var det de sa. Sen är det en väldig okunskap om det här. Mm. Bland annat så är, finns det ju en idé om att man kan få det här av att bära tungt, vilket man inte får. Ja, det lärde jag med en kompis som fick helt fel. Att man bär på fel sida, man har någonting att man går, eller att man har dålig hållning när man sitter och till och med att man sover fel. Totalt fel, det kommer inte av detta. Nej. De flesta är så kallade idiopatiskt, det vill säga man känner inte till, 4 av 5 känner man inte till orsaken av. Sen finns det funktionell som bara försvinner av, det är ju en tillväxt direkt orsak till det. Och att däremot att träna hårt, styrketräna, är säkert väldigt bra. Men de här mängderna är ju ingen som vet någonting. Men det är ju uppenbart att, att det går bra. Men att man ska undvika till exempel att spela fotboll och sådana saker för att man upptäcker en sån här sak, det tycker jag är direkt felaktigt om du inte hade några problem. Det var väldigt dumt sagt. Du hade inga problem? Nej. Jag upptäcktes ju när jag var på den där hälsokollen. Jag har aldrig känt av något så. Du har fortsatt spela fotboll? Ja, självklart. Vad spelar du? Jag spelar. Jag spelar i Kvarnsveden. Du har kommit ganska högt upp. Ja, vi går upp i Allsvenskan nästa år. Wow. Ja, det ser men det är viktigt att säga då att det här, när du var 12 år och började lyfta så har det gradvis naturligtvis ökat. Man får inte börja för tufft. Nej. Micke, om du ger tips nu för någon som blir sugen här på att bli riktigt stark och träna sin kropp. Hur ska man börja tänka? Ja, men nummer ett som alltid det är att grundträna, alltså bygga en bra grund och en bra bas. Och sen utifrån den att man stegrar det vidare då, så att man från grundträningszonen, om man säger så, tar sig in i en zon där man börjar belasta mer helt enkelt. Grundträningen så kör du fler repetitioner och lite lättare vikter. Under nästa zon så lägger du på lite vikter men drar ner repetitionerna. Och till slut kan man väl säga så kommer man in i den zonen som Li är i. Där man är i maxzon och lyfter supertungt. Men om en vanlig människa skulle börja med det här. Ska man råda barn som är 12 år att börja lyfta? De får ibland inte komma in på gym ens en gång. Börja på rätt sätt. Självklart ska man inte börja och ge sig på stången med 190 kilo på. Men att börja och bana in rörelserna, bana in tekniken och lära sig rätt från början. Mm. Och vad är rätt då? Ska du visa vad teknik? Vad är rätt? Precis. Ja. I marklyftet då, så placera fötterna höftbrett isär. Kommer ner och greppa stången. Då brukar man, i alla fall med såna här tunga vikter, ta ett sånt här alternerat grepp där ena handen är vänd utåt, andra är vänd inåt för att få ett bra fast grepp på stången. Sen är det spänning i bålen, rak i ryggen, lite planktänket som vi gick igenom för 2 veckor sedan här. Spänner på hela kroppen, ser jag, pressar ihop mina ryggmuskler eller breda ryggmuskeln. Utifrån det här läget så kommer sen lyftet då, och nu blir jag nog tyst. För det här är jättetungt för dig också. Ja, här får jag ta i. Vad är det man kan göra fel? För jag tänker magmusklerna är ju så viktiga att ha med. Precis. Felet som väl oftast görs här, det är att man lyfter med en krokig rygg. Att man ser ut lite som en ostbåge istället för en rak, platt, fin rygg. Då, det gäller att ha någon annan som du har din pappa och tränar som står bredvid och tittar på det där. För man kanske inte ens vet om att man gör fel. Nej, precis. Man ska filma sig lite som... Filma är ju bra, Men man ska ju betona det att den här typen av lyfta tunga saker ska man göra med experter som Micke eller som du har haft fördel att börja med det. Annars så går kroppen själv ska man börja med som tyngd i början. Sen ska man successivt bygga upp. Så det är det du finns säger. Ju lite macho i det där, tycker jag. Man ser ibland killar som blir alldeles illrade och ådrorna spänns på halsen och de skriker. Tänker jag, men gud, gör den här personen verkligen rätt? Nej, det gör de säkerligen inte. Många gånger ser man ju... Eller i gymmet ser man alla möjliga typer av rörelser. Men Liv, visst är det så att killar nästan... Du berättade att de har gått ut från gymmet för att du är så stark. De klarar inte av att se det. Nej, men det tycker jag inte är något kul. Du tycker inte det är kul, men lite kul tycker jag att det är. Det är lite kul, men alltså, man vill ju inspirera andra. Inte jag, men har du inspirerat tjejer då? Ja, det hoppas jag. Ja. Mm. För det här är ju en resa från 12 år och uppåt, så det går ju inte på en gång. Nej.
det tar tid. Man kan ju säga att forskningen har varit väldigt emot tidigare att styrketräning för ungdomar. Men nu finns det forskning som visar att det är med all sannolikhet felaktigt. Mm. Man kan redan tidigt som barn lätt styrketräna och successivt bygga upp sig. Mm. Och det finns, du är från Dalarna. Nej, jag är från Gävle. Du är från Gävle. Ja, du är Kvarnsveden, spelar du fotboll. Ja, men jag flyttar dit. Men oavsett så finns det alltså i Falun en professor, Tonke Amber, som har faktiskt gjort väldigt... Ja, jag kan aldrig uttala hans namn. Han är jätteduktig och han har gjort väldigt mycket forskning på det här och visat att styrketräning för barn är bra, men med väldigt god instruktion. Mm. Man har nytta av. Men om vi tar skolios då och går tillbaka till det. Så förr, jag kommer ihåg när jag var liten, framförallt var det Isabella Rossolini, Ingrid Bergmans dotter, låg i gipsvagg. Jag kommer ihåg, jag läste om ett år, hade en kompis som gick med korsett väldigt länge. Är det ingenting man använder längre? Korsett använder man fortfarande i vissa lägen. För men det hade du aldrig? Nej, men alltså det var något som var aktuellt. Det var aktuellt i detalj. Och då gjorde det på den visen. Och det finns ju, det är precis som du säger att det viktigaste är att man upptäcker det tidigt. Ju tidigare i barndomen man har det, ju värre problem kan man få det. Så de som får under 12 år, 3-10 år, de ska bli kontrollerade minst i början ett halvår och sen varje år ända upp tills de har växt. Men det positiva med dig är ju att det går tydligen att göra någonting åt det med egen träning. Ja, det positiva är att man kan fortsätta aktiviteter och ska fortsätta aktiviteter om man ska bygga upp sin muskulatur, inte tvärtom. För det är det som är det farliga, att man säger att det här det har ingenting med det att göra, det här med styrka och så vidare, att det skulle bli någon belastningsproblem. Och det är det som är så viktigt, man ska träna tvärtom, man ska hålla igång. Hur många gånger, du tränar flera gånger om dagen till och med, eller? Nej, men det blir 2 gånger om dagen. Som du tränar styrka? Nej, det blir 1 fotbollspass och så 1 styrkepass. Och ibland 2 styrkepass. Nej, ditt liv. Vad är rekordet efter det här nu då? Nu 190? Ja, vill ju dra 200 innan året är slut. Okej. Det är inte så många som tacklar ner dig på fotbollsplan. Micke, det här med korsett, det är nästan det man bygger. Jag har muskler runt. Ja, men precis. Det är det här som vi pratade om, plankan. För 2 veckor sedan, då pratade jag mycket om muskelkorsetten, att det är den vi ska spänna på. Och här i marklyftet så är det ju verkligen samma sak. Mm. Det är muskelkorsetten som spänner på, sen lyfter vi ju med hela kroppen. Mm. Tränar du magmuskler mycket? Ja, jag tränar hela kroppen. Mm. Det är bra. Mm. Det är ju viktigt att betona att den här korsetten är nödvändig ibland för barnen att ha på sig. Det är ju väldigt psykiskt jobbigt att ha på sig det. Men idag så använder man inte dygnet runt. Mm. Det är väldigt få som behöver det, man har det på natten. Mm. Men då har man lite tuffare på. Mm. Och det är egentligen för att inte att den ska gå tillbaka, så den trycks inte, utan att den inte ska bli värre. Och håller man en viss krök på så är det inga problem. En som kan ha 40% vinkel, och du hade säkert någonstans strax över 20, så är det så att där kan man inte ha något problem med taget. Men det kan problem senare i livet. Mm. Och det är det också som man måste ha tag klart för. Så man ska vara uppmärksam på det här. Man såg att du hade ett bälte på dig när du gjorde det här världsrekordet. Ja. Det behöver man. Ja, men det är väl mest typ för att stabilisera lite typ utefallat. Mm. Men har du misslyckats många gånger? Ja, så man måste ju misslyckas några gånger för att lyckas, som man brukar säga. Så det, men första gången jag drog 190, det var den där gången faktiskt. Så då lyckades jag första gången. Okay. Men lyftet innan då jag skulle försöka 185, det försökte jag med några gånger. Sen så släppte det typ så. Och då gäller det att lära sig av sina misstag. Ja, precis. Men du, det där klippet har många sett. Ja. Det har gått ut i hela världen. Ja. Det har spridit sig fort. Vad roligt. Jag vet att du har varit en ganska blyg tjej, men det här har hjälpt dig också. Ja, det här träningen har hjälpt dig. Ja, alltså det blev så. Jag var väldigt blyg när jag var 12, om man säger så, innan. Alltså, men sen efter jag började styrketräna så hände det något med attityden lite. Så här, vet inte, kanske blir jag lite kaxigare. Eller något, det är häftigt. Det blir någonting som bygger upp självförtroendet. Ja, men självförtroendet blir ju mycket bättre. Hörrni, tack för att ni kom hit. Man kan ju gå tillbaka en gång till, för det är oerhört viktigt att man lyfter rätt. Ja. Och lycka till med 200, du får komma hit och visa det också sen. Vi gör det.